شالوم شالوم بيتسوي إخزابير الله كم يتسنيحكم شالوم جز في شاملين جز فريد بارمير أنا حكم سلحدين مسحونا سيمينا متينا دلنا كامنا يسير جستوديو Jag broder Saladin, broder Sam som kommer från CRG-studion. إذا كله نجو دوفنو مدرنايو. Det här är det dagliga budskapet vi sänder. حتيرني حمش شوعات دقيقين معلت لهم قالينا نكافل. Det är korta klipp som vi sänder dagligen. سلازي أبيتكم مزحف دلاتكم لما مزحف داركم كتكافل تقوليهم. Och för er som har den här boken så kan ni hänga med i boken också. Halleluja. Släz لهم لما نزمع التزخون هيوت قال كنكافلينا. Och idag ska vi ta del om levande ordet för den här dagen. لو من نكافلو قال بجيزي فتنا بكمي نعوت. Och dagens ord är hur lyckas vi i prövningens tid? أبيوتنا لتفعل على عين فتنات متسيخة. I livet kan vi möta olika sorters av prövningar. مزحف قدس بتأكيد معاد مسلسلتكم دو مبال متانك كألكم يدبل. Guds ord säger till oss när ni har lyckats komma över den onda dagen så att ni ska stå fästa. ስለዚህ ብዝተፈላለየ መንገዲ ጸላ እስራኤል ንህይወትና ነፋሳት ዝለቀሉ ፈተናታት ዘምጽሉ አይነት ጎደናታት ክንሓልፍ ንኽእሊና. Det kan finnas olika prövningar där fienden har planerat för att attackera er på olika områden. ስለዚህ ኣብ ህይወትና ነፋስ ምስ መጸ ኣብቲ ነፋስ ዝመጸሉ ጊዜ ኣክንድቲ ነፋስ ንዓና ዝዕወተልና ንሕና ከመይ ጌርና ነቲ ነፋስ ተዓዊትና መሊስና ንዓቢ. Men hur kan vi lyckas i de här prövningens tid? Istället för att prövningen ska påverka oss hårt att vi inte lyckas, hur kan vi vända det så att vi lyckas i prövningens tid? ምክንያቱ ገለገለ ክርስቲያናት ኣብ ህይወቶም ነፋስ ብድመጸ መጠን ነቲ ነፋስ ኣድቫንቴጅ ሃሪሞም እሶም ዝጥቀሙሉን ዳዓቢሉን ኣለዉ. Men det finns en hel del kristna som kan lyckas i prövningens tid som kan vända de svårigheter till deras fördel. ገለገለ ክርስቲያናት ግን ነፋስ ምስ መጸ ድውሓቱ ካሉ. Men det finns en del kristna som när det blåser mot deras liv att de blir uppslukade. ስለዚህ ካፍታ ሓደ ዝበለጸ ዋና ኣብ ጊዜ ፈተና ደው ክንብልን ክንዕወት እንድገብረና መንገዲ ክንርኢና. Så idag ska vi kolla på en av de bästa vägarna som gör att vi lyckas i prövningens tid. ማቴዎስ ምዕራፍ 7 I Matteus evangeliet kapitel 7. ካብ ጥቕሲ 24 ክንጅምር ኢና. Från vers 24 ska vi starta. ነዚ ነገር ይሰሚዕ ዝገብሮ ኩሉ ቤቱ ኣብ ከውሒ ዝሰርሐ ብልህ ሰብኣይ ይመስል. ዝናብ ዘነበ ውሕጅ ወሓዘ ነፋስ እውን ነፈሰ ነታ ቤት ከዓ ደፍእዋ ኣብ ከውሒ ተሰሪታ እሞ ኣይወደቐትን. Så från vers 24 står det: Den som hör dessa mina ord och handlar efter dem liknar alltså en klok man som byggde sitt hus på klippan. Regnet öste ner, floden kom och vindarna blåste och kastade sig mot huset. Men det föll inte, för det var grundat på klippan. እዛ ቤት እዚኣ ነፋስ መፂዋ እዩ ውሕጅ መፂዋ እዩ ተደፊኣ ክደፍኣ ብዙሕ ፈቲኑ እዩ. Det här huset, floden kom emot den, vindarna blåste och det öste ner. ነገር ግን እዚ ኩሉ ዓይነት ዝተፈላለየ ሽግራት መፂዋ ኾነሱ ነታ ቤት እቲኣ ግን ከነቓንቓ ኣይከኣለን. Men även när allt det här svårigheter kom över huset så kunde det inte skaka om huset. ነታ ቤት እቲኣ ግን ከውድቕ ኣይከኣለን. Men det lyckades inte fälla huset. ነታ ቤት እቲኣ ግን ከምቲ እቲ ንፋስ ዝመጾ ክስዕራ ኣይከኣለን. Men med den nivå även när det blåste kunde det inte skaka om huset så att den föll. እዛ ቤት እዚኣ በቲ ድመጸ ንፋስ ከምደይ ትድፋእ ዝገበራ መሰረታ እዩ. Det som gjorde att huset kunde bestå alla dessa prövningar, det var dens grund. ካልአይቲ ቤት ድማ ምስኣ ጠቒሱልና ኣሎ. Och han har också berättat om ett annat hus bredvid den. 26 ከምዚ ኢሉ ተዛሪቡሎ. ነዚ ነገረይ ሰሚዑ ዘይገብሮ ኩሉ ከዓ ቤቱ ኣብ ሑፃ ዝሰርሐ ዓሻ ሰብኣይ ይመስል. ዝናብ ዘነመ ውሕጅ ወሓዘ ነፋስ እውን ነፈሰ ነታ ቤት ደፍእዋ ወደቐት ኣወዳድቓ ድማ ዓብዪ ኾነ. Och som från vers 26 står det: Men den som hör dessa mina ord och inte handlar efter dem, han liknar en dåre som byggde sitt hus på sanden. Regnet öste ner, floden kom och vindarna blåste och slog mot huset och det föll samman och dess fall var stort. ዋው ሪኹም እዘን ክልተ ቤት እዚአን ፍልልየን ኣበይ ነይሩ እንድሕር ኢልኩምኒ እታ ቀዳመይቲ ቤት ነቲ ድሰምዐቶ ትገብር ቤት እያ. እታ ካልአይቲ ቤት ግን ነቲ ድሰምዐቶ ደይትገብር ቤት እያ. Ser ni här ser vi två olika sorters av hus och vi kan se vad är det som skiljer dem, vad är det som håller dem samman. Det som skiljer från den första att den höll och den andra från att falla, det var grunden. Det ena hörde ordet och gjorde, den andra hörde men gjorde inte.
ريخو محوات أبزق على زي حدا عبت مرتن مهارون تا إندحري لكموني أبقال أملاخ مقبار زلو تأمينا نري. I de här verserna lär vi oss vikten av att kunna höra Guds ord och agera på dem. بخلا الزراربا ناتنا بحكي كوحنا مسرتنا كريستوس كوينو نتسمعنا قال مسامنا أو كريستوس تسريتنا. Så när vi fick höra om Jesus Kristus, vad han har gjort för oss, då blev han en klipp av oss när vi tog emot och trodde på det. ግን ቀፂሉ ዘሎ ጉዕዞና ኣብ ኩሉ ንገብሮ ነገር ኣብዚ መሰረት ዝኾይና ክንነብር ግን ኣምላኽ ይደልየና Men vad Gud vill att vi ska göra i fortsättningen, det är att vi ska leva på den här klippan i våra liv. For example ቢዝነስ ጀሚርኩም ቢዝነስኩም ኣምላኻዊ ብዝኾነ መንገዲ ቃል ኣምላኽ እንዳገበርኩም እንተ ደኣ ጌርኩሞ ንፋስ ምስ መፀ ንቢዝነስኩም ከውድቕ ኣይውድቆን እዩ Så exempelvis om ni startar ett företag och det företaget är på Guds fruktigt och den är där för att tjäna Herren, då kommer även när det blåser emot den kommer det kunna bestå prövningen. ምክንያቱ ናትኩም ቢዝነስ ካብቲ ካልእ ቢዝነስ ዝፈልዮ ናትኩም ቢዝነስ ናይ ሰማይ ፕሪንሲፕል እንዳተጠቀምኩም ንቃሉ እንዳገበርኩም ኢኹም ተካይድዎ ዘለኹም Och det som skiljer era företag mot de andras företag, det är för att ni följer de himmelska principer där ni fått höra från Guds ord. ስለዚ ኣብ ኩሉ ዓይነት ናይ ህይወትኩም ኣቕጣጫ ኣብ ኩሉ ዓይነት ናይ ናብራኹም ኣቕጣጫ ቃል ኣምላኽ ምግባር እንተ ደኣ ተላሚድኩም ማንም ዓይነት ዝመጽእ ፈተና ከውድቐኩም እኹል ዓቕሚ የብሉ Så i alla era områden i era liv, där ni möter, där ni gör, där ni tar tag i era liv, så om ni följer Guds ord och agerar på dem i dessa omständigheter så kommer ni inte fällas. ሪኹም ክልተ ዓይነት ክርስቲያናት እዮም ደሎ ክርስቲያናት ኮይኖም ገበርቲ ቃል ኣምላኽ ኣሎ ክርስቲያናት ኮይኖም ከዓ ደይገብሩ ቃል ኣምላኽ ከዓ ኣሎ Så det finns två sorters kristna. Det finns vissa som är kristna som hör ordet och inte gör, och det finns vissa som hör ordet och agerar på dem. ዳስ ዋይ ገለገለ ክርስቲያናት ህይወት ተስፋ ክቆርጹ ከለዉ ንርኢ ገለገለ ግን መመሊሶም እንዳበርትዑን እንዳተብሉ ክኾኑ ከለዉ ንርኢ Och det är därför vi ser vissa kristna som aldrig tappar hoppet och bara fortsätter och växer, medan andra tappar hoppet och är svaga. ምግባር ቃል ኣምላኽ ኣብ ህይወትና ክንላመድ ኣዝዩ ኢምፖርታንት እዩ Att träna oss att göra Guds ord till handlingar är en jätteviktig princip. እንተ ደኣ ንቃል ኣምላኽ ምግባር ተላሚድና ንርእስና ቃል ኣምላኽ ብምግባር ከነዕብያ እንተ ጀሚርና ማንም ዓይነት ንፋሳት ኣብ ህይወትና መፂኦም ኣይዕወቱልናን Så om vi lär oss själva att agera på Guds ord så kommer vilken en där det blåser emot våra liv kommer inte ha någon framgång. እዚ ስለዚ ዕጡቓት ንኸውን ብዘሎ ኣፅዋር ኣምላኽ ንለብስ ነልዕል እንተ ደኣ ንቓሉ ንገብር ኮይንና እዩ Så att vi är förberedda och rustade med allt det vi behöver bli rustade med, det är när vi agerar på Guds ord. ስለዚ ካብ ሰማዕቲ ጥራሕ ምዃን ናብ ገበርቲ ቃል ኣምላኽ ርእስና እንተ ደኣ ኣቲናያ እኹል ዝኾነ ዓቕሚ ኣለና ኣብ ግዜ ፈተናን ኣብ ግዜ ንፋስን ደው ንኽንብል Så om vi blir istället görare än att bara vara hörare så kommer vi kunna ha blivit rustade för att kunna möta alla prövningar som kommer. ስለዚ እቲ ዝዓበየ ካብ ኩሉ ዓይነት ንፋሳት ንህይወትና ከውፅኣ ዝኽእል ክዕውተና ዝኽእል እቲ ዝዓበየ ፖይንት ቃል ኣምላኽ ምግባር ምስ ቃል ኣምላኽ ሕብረት ምግባር እዩ Så en av de största vikten att kunna rädda sig själv från prövningens tid, det är när vi agerar på Guds ord och har gemenskap med ordet. ኢየሱስ ክርስቶስ ንዘለዓለም ጎይታ እዩ Jesus är för ቃሉ alltid Herre. ተላመድዎ ደው ክትብሉ ኢኹም ኣብ ኩሉ ነገር Träna er Guds Herren så kommer ni kunna stanna fast på alla prövningens tid. ንስኹም ብዛትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Gud välsigne er.